Nu har precis lottningen blivit klar för JSM-gruppen, för mästarklassen Elit och för Sverigemästarklassen. Och Stellan Brinell, det här med lottning som man gör nu, vad är det man gör egentligen när man lottar i en bergeturnering? Man bestämmer ju i vilken ordning man ska möta de olika spelarna och vilken färg man ska ha mot de olika spelarna. Och det, färgen är ju viktig, så att spelarna är ganska intresserade av att få veta den här lottningen så fort som möjligt. När du säger att färgen är viktig, menar du, alltså, är det mot respektive spelare eller är det hur många vita svarta? Ja, både och. Det är ju, man har ju hellre 5 vita och 4 svarta än tvärtom, och det är ju det som är alternativet. Men det är också att få vit mot vissa spelare som man kanske har speciellt bra statistik mot när man är vit. Och mot svart, och mot, med svart kanske man klarar sig fint mot, den här, mot någon annan spelare. Så att det kan bli en bra och en dålig lottning. Jag förstår. Jag vet att det var ju en regel som är viktig också när man gör den här lottningen. Det är ju det här med att det finns de som är klubbkamrater. Just det, de kan inte mötas i de 2 sista ronderna. Så det styr man lottningen? Det styr man lottningen, och man vill inte ha sådana möten precis på slutet. Av naturliga skäl kan jag säga. Om vi då börjar med mästarklassen Elit och tittar på hur lottningen blev där. Du kanske bara kan hålla upp den så kan vi ju titta först där. Så här ser det ut. Det är alltså Fredrik Lind nummer 1, Mikael Widenkeller, Tom Rydström, Andreas Landgren, Ari Sigler, Johan Furoff, Erik Malmstig, Harald Lögdahl, Jon-Olof Lind och Jan Lundin. Tack för det, Stellan. Ska vi gå över till JSM med en gång? Jo. Titta på den, hur den lottningen blev. Den blev så här. Ludvig Karlsson, Emanuel Sundin, Leo Krevatin, Isak Storme, Hampus Sörensen, André Forsberg, Alfons Emmott, Kahn Kukushari, Axel Berglind och Milton Pansar. Tack för det. Och nu över till huvudnumret. Får vi ändå säga. Det är då Sverigemästarklassen. Och där fick alltså Hans Tikkanen plats nummer 1. Sedan kom Jonathan Westerberg, Nils Grandelius, Jungmin Seo, Johnny Hector, Pia Kramling, Tiger Hela Persson, Erik Blomqvist, Oscar von Bar och Axel Smith blev nummer 10. Och vi ska också säga att de här ligger alltså ute på sidan redan, så ni kan få ännu mer, om ni behöver mer tid på att kolla in placeringarna kan ni göra det. Men du Stellan, är det någonting du tänker på när du sett lottningen här nu för SM, Sverigemästarklassen? Jag tycker att det är ganska svårtippat, förutom att Nils Brandelius är ganska stor favorit, skulle jag säga. Men det är inte den här som är klart lägre. I rankingmässigt. Oscar von Bar som vann Mästare Elit, han är också högrankad och har spelat ganska bra på sistone. Så jag tycker båda de spelarna är väldigt intressanta i årets SM-grupp, och jag tycker det är svårt att passa in dem. Mm. Men om vi då utgår från lottningen då, hur skulle du säga att har det påverkat någonting här nu då? Det som du nämner, alltså i vikten av den här lottningen nu då? Grandelius fick ju 5 vita, vilket han är ju väldigt nöjd med, för att hans styrka är ju, eller inte bara, men en stor styrka är hans öppningsspel. Och har 5 vita en stor fördel för honom. Jag pratade precis med Johnny Hector och han var inte så nöjd med sin lottning. Han hade då fått 5 vita och 4 svarta, vilket var bra. Men han tyckte han hade fått dem mot fel person. Aha. Han ville ha bytt på de vita och de svarta, men jag ska inte avslöja vilka som han hade velat byta. Nej, jag förstår. Ja, så då så. Då är lottningen klar, och hur blir första ronden imorgon då? Ska vi ta vem de ska möta? Mm. Hans Tikkanen spelar då vit mot sin klubbkamrat Axel Smith. Och det är ju lite slumpar i sig så då, helt enkelt. Jonathan Westerberg spelar vit mot Oscar von Bar. Nils Grandelius spelar vit mot Erik Blomqvist. Jungmin Seo spelar vit mot Tiger. Och Johnny Hector spelar vit mot Pia Kramling. Intressant. Är det något sånt här parti som du direkt känner att det där blir kul att följa imorgon? Jag tycker det blir jätteroligt att se Jungmin Seo faktiskt. Eftersom man inte har sett honom i det här sammanhanget innan. Mm. Och som vit mot Tiger Hillap så kan det faktiskt bli hur roligt som helst, tror jag. Sen vill man ju då se toppmötet kanske, Nils Grandelius mot Erik Blomqvist. Blomqvist, det är inte så många år sedan han vann. Det var i Uppsala för 2 år sedan. Mm.
Så att det är också ett jättespännande möte. Vi ser fram emot det imorgon. Då påbörjas kommenteringen av SM. Tack ska du ha, Stellan. Tack.